Hejsan! Idag ska jag fortälla lite grann om System Nexa. System Nexa är ett trådlöst system som kan brukas i privatboliger. Här har vi en sån startpacke som är en grej packe med en sändare och tre strömbrytare. Du kan se att System Nexa kan brukas för att styra av och på lys. Det kan brukas för att sätta på av och på varme. Du har dimmerfunktioner i System Nexa. Men då i tillägg till det här så har du också en del andra möjligheter i detta systemet. Och jag ska visa någon av dem. Vi har en ringeklocka som är slik. En sändarknapp och en strömförsyningsenhet. Den ser slik ut. Så man sätter den helt enkelt nede i en stickkontakt. Sådan. Och så har man, så programmerar man då denna in mot sändaren eller mot mottagaren. Så när du trycker på knappen så får du då en ljud på ringeklockan. På den ringeklockan så finns det många olika ljud att välja mellan. Och det är det som är så smart med den här, att du kan ha många olika sändare mot den ringeklockan. Du kan ha en vanlig ringeknapp på utsidan av dörren. Du kan ha magnetkontakter placerat runt omkring i huset. Och då kan du vara olika magnetkontakter och programmerat med olika lyder. Så när någon öppnar bakdörren så kan du få en lyd på ringeklockan. Så har vi utendörs IR-detektorer. De ser slik ut. Om någon går framför den så får du en typ av ljud. Så har vi indörs IR-detektorer. Så när någon går föran den så får du en annan typ av ljud. Så kan man också programmera slika tryckknappar till att... Ja. Mot den här sändaren då, ska vi se om jag får det till här då. Ja. Så en hel räcke olika typer av sändare alltså går mot denna ringeklocka. Det betyder att i ett hus då, så kan man med hjälp av en ringeklocka och magnetkontakter och IR-detektor och sånt, så kan man få ha ett enkelt övervakningssystem när man själv är hemma då, så ska man veta att ja, nu gick någon i den dörren och nu går någon framför den dörren och sånt, så man har en översikt. De samma detektorerna kan också brukas för att eventuellt tända ljus då. Den här den kan man bruka utendörs för att då tända till exempel en slik igen. Så man programmerar de upp mot varandra så att när någon beveger sig framför IR-detektorn ute föran garagen för exempel, så tändes, eller så bryts kontakten här, och om man en lampa för exempel kopplad till den så vill ju den då tändas. Den här kan man också för exempel också bruka till motorvärmer. Men då har man självsagt en annan typ av sändare för exempel. Då kan man ha en sändare sån som denna här som du bara helt enkelt bara sätter av och på. Nu är den också kopplad mot den så du får en. Men detta är ett sånt learningsystem som man helt enkelt kan programmera, och det är mängder av olika kombinationer så man kan ha massa olika lösningar. Så har vi en enhet här. Den kallar vi Standby Killer. Det är alltså helt enkelt en sköteledning men med en inbyggd Nexa-plugg. Så för exempel om du då sätter upp en sån trådlös tryckknapp som detta här vid sidan av sängen, så kan du då när du lägger dig så slår du av dessa kontakter för exempel vid TV:n, eller och så när du står upp så kan du trycka på lys, och detta här kan du, en knapp kan du egentligen styra alla lysen runt omkring i hela huset. Så istället för att gå runt på kvällen och slocka allt möjligt, alla
alle lys, så kan du ha allt sammen koblet på en og samme hovedbryter, kan du si, oppe på soverommet for eksempel. Så det en veldig smart idé. Vi leverer jo da disse i forskjellige pakker. Her har du en med to, en med tre. Disse her kontaktene her kan også leveres for å settes ute. Og da setter man dem inn i en sånn vanntett boks som det. Vi har en også et sånt skumringsrelé, sånn at du kan få for eksempel utelysbelysningen til å tennes når det blir mørkere. Da stiller man inn det i den enheten, og den styrer igjen da utebelysningen. Her en liten enhet som du kan legge bak i en veggboks, og gjennom den så kan du helt enkelt få en fjernkontroll, så du kan med en ekstra fjernkontroll styre, slå av og på lyset, eller du kan også dimme lyset på en helt vanlig kontakt. Så med den enheten her så kan du også få en dimmer på en vanlig en lysbryter. Vi har også en signalforsterker til dette her, slik at hvis du skulle ønske å forlenge, du behøver lengre rekkevidde enn de 25 meterne som er i selve systemet, så kan du forlenge dem med 25 meter til. Så dette er et system som gjør at det finnes en rekke forskjellige muligheter som du kan sette sammen her. Du kan bruke dette systemet for å spare strøm, og du kan også bruke det for eksempel for å gi sikkerhet mot brann. For eksempel dette her å bruke en sånn standby killer, som vi kaller det, for eksempel ved TV og video, DVD. Det er jo kjent at flere branner har startet i TV som står på sånn standby-stilling, og i stedet for å bruke den og la denne stå i standby-stilling, så løser man det problemet. Så du får både sikkerhet mot brann, du får sikkerhet og oversikt over huset ditt og hvem som går her og der, og du kan også spare strøm ved hjelp av Nexa-systemet. Så dette her absolutt noe som jeg vil anbefale deg å prøve. Og nå det sånn at for deg som da bestemmer deg for å prøve ut noe av dette her som jeg har vist nå, noe av Nexa-systemet, så gir vi deg en sånn her fjernkontroll som dette her med på kjøpet. Og det også sånn at i løpet av oktober måned, så det fraktfri levering på alle Nexa-produkter som hører til dette systemet. Så jeg vil anbefale deg nå å prøve ut noen av disse her som jeg har vist deg, teste ut, og så se om ikke dette noe som du kan selge i din butikk eller gjennom ditt firma. Alle Nexa-enhetene leveres som du ser her i en sånn blisterforpakning, kan henges opp sånn, og veldig oversiktlig og fin. Alle har en og samme layout, kan du si da. Det finnes en katalog der du har hele oversikten over hele Nexa-systemet, og vi sender deg gjerne den katalogen. Så ta muligheten nå og bestill og test ut dette her nå i løpet av oktober måned, og så dette er kanskje da julegaven, hvorfor ikke, en standby killer med en sånn trykknapp til julegave til familien. Bare et forslag. Takk skal du ha.